Mm. Mm. Hej! Då kör vi kursmoment 6 ja samma. Kursmoment 6 ska vi köra. Sista kursmomentet innan projektet startar. och eh, Kursmomentet handlar egentligen om eh, det ger dig hela basen till projektet. Så att det finns en hyfsat bra poäng att eh, göra bra arbete, fixa i ordning din kod så att den känns bra och vettigt. Du kommer man med dig det hela vägen in i projektet. Men vad ska vi säga om det? Vi, kikar bara, vi gör en snabb översikt över det. Det handlar om att lagra innehåll i databasen. Så Det handlar om saker som du gjorde i kursmoment 5 där vi jobbade med databasen. Vi gjorde lite cruds Skapa saker, visa saker, redigera, ta bort saker. Så Det, det är samma hantering. Det som är nytt här är nytt. Men just nu tänker vi försöka jobba med innehåll i databasen. Så Databasens innehåll som sidornas... Texten som finns på sidorna. Vi ska se om vi kan göra någon form av bloggverktyg. Och så ska vi slänga in det i databasen, spara undan det i texten och Då är frågan hur vi ska skriva den här texten. Ska vi skriva den i HTML? Eller På vilket sätt ska vi formatera den så den ser jättesnygg ut när den kommer ut sen? Och Då tillför vi någonting, ja, så kan en blogg se ut. Vi ska kika lite snart på den. Ja. Men jag tänkte just på den här formaterade texten. Det finns med en extra uppgift där du ska göra textformatering. Så Tanken här är att vi sparar originaltexten så som användaren skriver in den i adminverktyget. Då och Då får användaren kanske skriva texten som vi ser här. En originaltext, ren, liksom, ren rå text. Men sen när du tar ut den och formaterar den för din webbsida så säger vi att du kör den genom ett filtreringsformateringsverktyg. Textfilter kallar jag det. Och, den gör helt enkelt om sidan till en till HTML, eller innehållet. Så det ska vi göra. Så, kursmomentet, databas, eh, hantera innehåll för webbsidorna som eh, webbsida, bloggposter, eh, spara undan i databasen, plocka ut det, eh, formatera texten och göra om den till HTML enligt vissa regler och så ut med den. Ungefär det handlar det om. Och det är basen till eh, till det stora projektet. Uh, jag ska visa lite små saker som hände i kursmomentet men uh, jag kommer snart tillbaka.